Här vilar byskomakaren i Harplinge Nils Svensson och hans maka Eva Eriksdotter. Nils som var född och uppvuxen i Timmersjö köpte 1870 en vit mark för 100 riksdaler till där Harplinge hembygdsgård ligger idag. Och när huset stod färdigt året efter kunde Nils och hans trolovare Eva, som ursprungligen kom från Slöinge, flytta in. Nils och Eva fick tolv barn, varav den sista döptes till Dusina. Nils besörjde sig i huvudsak som skomakare men hade också ett stort intresse för trädgårdsodling och han anlade en praktfull trädgård med ett hundratal fruktträd. Nils fick senare också ett officiellt erkännande för sina praktfulla odlingar i form av en silverpokal av Hallands hushållningssällskap. Rester av parets kryddträdgård och mödosamt upplagda gärdsgårdar kan man ännu se i nedre delen av Harplinge hembygdsgård. Hos Nils och Eva på Nya Vibäck som deras gård hette kunde samhällets olyckliga räkna med en fristad. Det var oftast människor som på grund av ålder eller funktionsnedsättning inte hade möjlighet att klara sig själva som till exempel Stine Persdotter, krympling och fattigion som levde i stor misär innan hon kom till Nils och Eva. Stine eller, eller Hajastudängen, som hon kallades var läkemedelskunnig vilket förmodligen kom väl till pass i den stora familjen på Nya Vibäck. I början av 1900-talet drabbades Nils fruktträdgård av sjukdom. Träden täcktes av ett tätt vitt spindelnät och det skrockfulla i harplingen såg detta som ett tecken på att ägarens dagar var räknade. Spårdomen kom också tyvärr att besannas. Nils insjuknade på nyårsafton 1904 och avled redan i januari 1905. Hustrun Eva gick bort året efter. Vid sidan om Nils och Evas grav ligger Alma Johansson, Alma på Vibäck kallad, en av döttrarna på Nya Vibäck. Och till höger om hennes gravsten finns en sten med texten Far Son. Där vilar Almas make och son.